Og nå har vi kommet til bolken som heter «Vi skal være kritiske, konstruktive og fortsette kampen». Og der første taler ut Jessica Småland fra stifteren av Independent Living. Hun er politisk sekretær. Og skal da snakke litt om hvordan det er i Sverige, for som kanskje veldig mange vet, så er BPA, eller PA da, blitt satt under en ganske hardt press i Sverige. Vær så god. Ja, tack för att jag fick komma hit. Det har varit en väldigt intressant förmiddag här. Jag ser mycket, tyvärr mycket likheter med den kamp som ni för här i Norge, med den kamp vi för i Sverige. Så jag kommer prata lite kort om hur assistansen fungerar i Sverige. Och den bakgrunden till krisen som vi har idag. Och också hur man argumenterar för och emot assistans. Och sen kommer jag kortfattat beskriva lite olika, alltså STINs olika lösningar så som vi ser hur vi kan lösa problemen som finns idag. Jag ska se på mina bilder. Jag ska inte försöka läsa det här på norska. Jag tror inte det blir särskilt bra. Men det står att titta på mitt tal och mitt namn och min e-postadress om ni har några mer frågor. Personlig assistans i Sverige. Personlig assistans är reglerat i en särskild lag, LSS, lagen om stöd och service till vissa funktionshindrade. Den kom 1994 och det var efter en ganska stor utredning som skedde under 80-talet där man kunde se att att villkoren för personer med funktionsnedsättning skilde sig otroligt mycket och att man inte hade någon som helst egen makt i sitt liv. Samtidigt hade STIN startat och drev personlig assistans i projektform i Stockholm och STINs modell blev också förebild till lagstiftningen som kom 1994. Klicka fram. Det står där två huvudmän. Staten som är Försäkringskassan och kommunen. I Sverige är personlig assistans uppdelat mellan staten och kommunen. Staten, det blev så för att staten skulle ta ansvar för dem med de största behoven. För att kommunerna inte skulle kunna hävda att de inte hade råd, till exempel. Men det här blev ju ganska mycket dyrt och redan 95 så började man titta på hur man skulle kunna göra det lite billigare för staten. Så då delade man upp det. Så att med någonting som kallas för grundläggande behov. Och det är här vi har det stora problemet idag. Det är därför jag tar upp det. Och de grundläggande behoven är de behov som ger rätt till personlig assistans. Om man räknar hur många minuter eller timmar man har av de här behoven. Och har man över 20 timmar i veckan av de här behoven som är hygien, avpåklädning, måltider, kommunikation och annan ingående kunskap som en assistent kan behöva, så får man assistansersättning
via staten, annars är det kommunerna som ska stå för det. När man har fått de här grundläggande behoven så kan man få behov för eller pengar assistans för alla övriga behov. Som att, ja, att leva helt enkelt, att studera, arbeta, ut och resa, ha familj etc. Har man fått assistans så får man välja mellan kommunen, privata bolag, kooperativ och egna arbetsgivare. Man får ett schablonbelopp per timme assistans man är beviljad. Och numera krävs det tillstånd för att utföra personlig assistans. Ja, bakgrund till krisen idag. Jag klickar fram. Här står det. Dyrt, mycket fusk, dåliga arbetsvillkor och så vidare. Det är några av de argument som hörs i debatten som gör att de vill dra ner på assistansen. Men det är inga politiker som säger att de egentligen vill dra ner på assistansen. Utan de säger att den lagen fortfarande gäller. Däremot så kom det en stor utredning liknande den som er minister pratade om, tror jag, för ungefär 10-15 år sedan, som de kom fram till att kostnaderna för statens personliga assistans inte fick överstiga 20 miljarder. Och några år senare så kom en fuskdebatt igång. Man sa att det var 10% av all assistans berodde på var helt enkelt fusk. Att folk fick pengar för som inte borde. Och de här siffrorna har stigit tillsammans med forskare från Lunds universitet kommit fram till att de använt helt felaktiga metoder för att komma fram med de här siffrorna, utan det är en metod som brukar användas inom naturvetenskap för att kolla eller uppskatta hur fort kärnbränsle bryts ner och så vidare. Så det går inte att använda inom det här området. Men ja, så det slog vi hål på. Men det kommer fortfarande upp i debatten tyvärr. Det har också varit ganska mycket om assistenters arbetsvillkor och att man vill begränsa vad assistenterna ska göra. Precis som jag har hört tidigare här idag. Och ungefär samtidigt som man började prata om de här kostnaderna så började Försäkringskassan driva på olika rättsfall, beslut. Och det första domen som blev kom 2009, för 10 år sedan, och den sa att bara de delar i de grundläggande behoven som är integritetsnära skulle räknas som grundläggande behov. Så det betyder att kläder närmast kroppen ska räknas, men inte ytterkläder och skor. Att tvätta kroppen, men inte håret. Att föra gaffeln till munnen räknades också, men inte att skära maten och så vidare. Det här ledde till att åren direkt efter den här domen så förlorade över 1000 personer sin statliga personliga assistans. Jag tror inte att det var så många fler än Stin som faktiskt såg allvaret i det här. Och
Vi var ganska ensamma i kampen just då. Men uppenbarligen så tyckte Försäkringskassan, eller om det var politikerna, ingen som inte ansvar, att det inte riktigt räckte med de här personerna. Så 2015 kom ytterligare en dom som resulterade i att andning inte är ett grundläggande behov. Så alla personer som hade fått assistans på grund av att de hade behov av att ha olika andningshjälpmedel inte längre fick det. Nästa. 2016 så skickade faktureringen ut ett regleringsbrev, heter det, till Försäkringskassan där de beskriver vad de ska göra. Där stod det tydligt att de var tvungna att spara lite mer på assistansen. Så då ropade de fram en gammal dom från 2012 som de nu började använda i sina bedömningar. Och den handlade om varma bad, men det ledde till att all typ av egenvård, till exempel sondmatning, inte längre räknades. Och nu så gick det i princip inte att skära ner de grundläggande behoven mer. Så då kom det 2017 en dom, ytterligare en dom, som sa att man kunde inte längre få assistans som väntade. Alltså, som era assistenter här som kanske inte är så aktiva just nu, eller har assistans på natten eller så. Så att det skulle man inte få. Och det här skulle ha betytt att i princip ingen av oss som hade assistans skulle kunna fortsätta leva med assistans, utan många av oss skulle behöva flytta in på någon typ av institution. Och det var fruktansvärda veckor, men hela rörelsen stod upp och kämpade och slogs, och vi lyckades faktiskt ändra lagen på bara ett par veckor och stoppa omprövningar, för vi omprövas vartannat år för vår rätt till assistans, och det är därför så många också har fallit ur, för de har ändrat hela tiden. Okej. Jag var lite långsam här, Mäcke, så jag går väldigt raskt vidare och skippar resten av PowerPointen helt enkelt. Och det som händer när vi inte längre får vår statliga assistans är att vi hamnar hos kommunerna och hamnar i exakt samma situation som ni är idag. Vi hamnar i husarrest, vi tvingas flytta in på olika typer av institutioner. Det har tyvärr gått så långt som till döden för vissa personer. Det har skett både olyckor och självmord till följd av det här. Förra året hade vi val i Sverige och vi lyckades. Vi fick upp personlig assistans som den fjärde största valfrågan. Och i princip alla politiker lovade ändring. Och nu lades också ett förslag på just andning och sondmatning. Men det är tveksamt om det kommer överhuvudtaget gå igenom. Och vi på STIL, vi lägger egna förslag istället. Ett av våra förslag heter LSS 2.0 som finns på vår hemsida för den som är intresserad. Och i det ger vi vårt förslag på hur lagen skulle kunna skrivas så att den följer funktionsrättskonventionen CDPR. De där bokstäverna helt enkelt. Och
hur staten och kommunen skulle kunna dela på kostnaderna, men att staten fortfarande är den som beviljar och har ansvaret för assistans. Så det blir mycket mer kortfattat än vad jag hade tänkt mig, men jag hoppas ni fick lite mer information om vad som har hänt i Sverige och vad vi har arbetat med de senaste åren. Thank you.